på berget jag har till en vän förlorat en femma, jag lär nog aldrig få den ut igen. Ni förstår, en tjuv som stjäl pengar, han blir haffad en dag, blir han tjuven, vill säga inte min svåger, för han var slugare än jag. Först stal han mina mattor, först stal han mina mattor, så tog han min säng, och så tog han min säng, och så gick han till farbror, och så gick han till farbror, och fick en avsevärd peng, och fick en avsevärd peng. Högt uppe på berget, högt uppe på berget, där finns ingen polis, där finns ingen polis. Så jag gick till Nikolaj polisstation. Så jag gick till Nikolaj och la fram mina bevis. Och la fram mina bevis. Det gjorde jag, och polisen kom hem och titta. Och polisen kom hem och titta. Och min svåger gick fri. Och min svåger gick fri. Men själv blev jag honkad. Men själv blev jag honkad. För grovt häleri. För grovt häleri. Så kan det gå här i livet. Så kan det gå här i livet. Och nu sitter jag här. Och nu sitter jag här. Men min svåger, han lever lyckligt. Men min svåger, han lever lyckligt. Den dag som idag är. Den dag som idag är. Nej, nu måste jag kila, jag har inte tid längre. Hejsan då. Nej, nu måste han kila. Vad är det här, klockan är massor. Nej, vad är det här? Och vi som ska ha middag hemma, jag måste in i speceria för det är bra. Han ska ha middag hemma. Vad ska han köpa nu igen? Vad skulle han köpa nu igen? Få se, smör och bröd och ost och gurka. Smör och bröd och ost och gurka. Så något trevligt kallskur. Och så något trevligt kallskuret. Du kan få ta på en liten gåsleverpastej, det är inte dumt. En gåsleverpastej. Det brukar Erikssons gilla. Det tycker Erikssons som. Och så får jag inte glömma pilsner för fara. Pilsner. Vad ska vi ha till varmrätt då? Ja, vad ska du ha? Jo, jag vet inte, hon har plockat rapphöns och kör in i ugn. Är det godare med stångkorv? Såsen låter jag min hustru göra. Gör du ingenting själv? Nej, men sluta sjung, jag blir tokig på det där. Sluta sjung, han blir tokig. Hör du inte vad jag säger kanske? Jag hör ingenting alls. Du får inget gage om du inte slutar, så det är så. Får jag gage om jag slutar? Ja, du ska få tvådubbelt betalt. Det struntar jag i. För den här lilla visan, den slipper man aldrig utifrån. Den har jagat oss ständigt ut i radioprogram och fån. Nu finns det blott ett enda lite ställe där man finner det verkliga ro. Det är högt uppe på bergen, för där hörs inte en ton.